Tja, välkommen till Överkloss, den svenska kanalen. På nackdags, Teoria Metnoski. Metnoski. Betyder säkert något jättebra. Akassahumle, Sombrohumle, Citrohumle, Simcohumle och Columbushumle. Double Dry Hopped Hazy IPA. Nice! Brovar Gvarek är det som har gjort den här. Ja, de har väl gjort en hel del bra. Så det är väl en New England tjusmiskare hoppas jag helt enkelt. Procent ligger den på. Förresten är ganska snygg. Bra färg och bra skum. Det är ganska snygg burk också. Gillar man. Snyggt är alltid bra. Gult. Snygg färg. Ljust. Tätt skum. Oh, rund. Skön humle. Oj, vad är det? Den har sötma. Oj, fräscht. Men ändå sött. Inte liksom dussindoft. Granskott. Jag tycker det doftar granskott. Ja, nej men sjukt nyfil. Det är jättegott. Jag är jävligt sugen på smakprofilen här. Assa, Sobro, Citra, Simco, Columbus. Assa säger Akassa. Blommig. Jag vet inte om det är granskott direkt, men wow. Annorlunda. Mycket humle, men finns bitterbeska. Det gör det. Doften var mycket rundare än vad som kom fram i smaken. Men otrolig fräschör i början. Blommig. Ja, alltså jag sa ju att det var granskott på doften. Så jag säger väl att det är lite granskott bara för att låta riktigt bajsnödig. Men visst, den är drickbar. Antalsnittet 386. 1500 check-ins. Ljusbeska. Vilket konstigt när det ändå och så mycket humlesorter och doften var sådär. Så den är lite svår att pinpointa. Men den är trevlig, den är drickbar. En varm sommardag går nog den här ner jävligt lätt. 386. Här är en 4. Ja, nej men det är inte liksom bättre, det är inte sämre, utan det är en okej 4 tycker jag. Ja. Teoria Metnoski från Brovar Gvarek sa vi, va? Ja. En 4. Tjena. Thank you.